Jag ska visa er hur jag tacklar ett gäddmete. Börjar man sätta på sånt här flöte stopp på linan så att flötet stannar. Det väljer man djup på genom att flytta den på linan så här. Under det så är ett vanligt sånt här predatorflöte. Det finns även andra olika sorters flöten också. Såna här runda som man fyller med vatten till en speciell vikt. Och så såna här vanliga man trär igenom här. Ja, och så under flötet här så gillar jag att sätta en sån här gummipärla för att skydda flötet från att slå i sänkerna här. Sänkerna, ja, de väljer man utifrån vikten på flötet då, så att alltså den väger ner sig själv då. Under det så sätter jag en till gummipärla för att skydda knuten här. Jag gör en vanlig grinneknut här som jag sätter ett vanligt beteslås. Så på den så sätter jag ett sånt här 3-krokstafs med en storlek 4 och en storlek 6 krok. Det finns även beskrivningar på baksidan hur man tacklar fisken. Ja, när jag åker ut och gäddmetar då har jag alltid extra 3-krokstafs med mig. Och sen har jag sänken, lite extra beteslås, gummipärlor och flötestopp. Det är utifall man skulle kunna slänga bort någonting och även ta med andra flöten också. Ja, nu ska jag visa hur det ser ut när man har slängt ut flötet i vattnet. Så som jag matar upp mitt flöte nu kommer den ligga så här och flyta i vattnet bara.